Tja, det är Malo här. Sätt in 200 spänn och få 800 att spela med på Mobilebet. Spela live och cash ut ditt bet när du vill. Mobilebet, bring the action. Viktor Winqvist från kimura.se. Jag står här med Serdar Altas. Hur är läget? Det är bra, det är bra. Tack. Själv då? Det är bara bra med mig. Du gjorde din professionella MMA-debut på Superior Challenge 17 för inte så länge sedan. Du ställdes mot Luan Yashiri Fransén. Du vann den matchen genom huvudspark i den andra ronden trots en väldigt hal matta. Nu efter matchen, vad kan du berätta om den? Jo då, mattan var väldigt hald, man fick inte fäste, jag var lite nervös, det är MMA-debut, det är Spirit Challenge liksom, största organisationen i Norden. Så det var lite jobbigt, men sen efter andra ronden blev det bättre liksom, så bara släppte teknikerna. Ja, så det var, sparken kom liksom, det kom med känslan, så det var... Underbart, och hur var det att fightas på hemmaplan? Det var grym, det var grym. Alla var där, mina kusiner, mina kompisar, mina vänner, min pappa var där och det var härligt faktiskt. Det var jättemånga som skrek, det var underbart. Det var underbart. Och avslutet kom ju som sagt i andra ronden där. Var det den matchstrategin du hade sett framför dig? Alltså jag drömde inte. Jag dagdrömde om just den situationen flera gånger liksom. Jag bara, min högerspark kommer sitta. Och så började jag liksom säga det till kompisar. Jag bara, jag kommer knocka killen i andra ronden med huvudspark. De bara, ja, jag jobbar på den då. Okej, så kom den. När det kom den så jag bara, wow, det blev det så på riktigt. Så det var härligt, det var härlig känsla. Så man kan kalla det Mystic Altas. Ja, det kan man börja göra det. Du är ju väldigt rutinerad inom amatörscenen i MMA. Du har ju vunnit både SM, EM och VM. I amatör-MMA. Hur skulle du säga, eller vad skulle du säga är största skillnaden mellan proffs och amatör? Alltså den nivån vi tävlade på i amatör, den var högt. Jag kände faktiskt att jag hade tuffare matcher i amatör än min proffsdebut. Men skillnaden mellan proffs och amatör skulle jag säga att det är ronderna, att det är lite längre ronder, det är tunnare handskar, liksom misstag kommer att kosta om du gör misstag liksom. Så man måste vara mer försiktig och ha tålamod och vänta på tajmingen liksom. Mm. Och man skulle kunna kalla dig ett riktigt framtidslöfte inom MMA i Sverige och även inom flugviktsdivisionen. Problemet i Sverige har ju varit utbudet av flugviktare. Det är inte så stort. Om man ser till exempelvis Amir Albasi, en svensk MMA-fighter som tävlar i flugvikt. Han har tagit matcher i bantamviktsdivisionen bara för att det inte funnits några matcher. Är det någonting du hade kunnat tänka dig göra? Som du säger, det är väldigt svårt att få matcher i de små vikterna. Just nu är jag väldigt liten för den här vikten också. Men det är klart, i någonting i framtiden, det är klart jag kommer ta det om det är rätt timing liksom. Det är klart jag tar det. Och vidare, nu på lördag. Då är det dags för din andra professionella match. Det är på Fight Club Rush 3 i Västerås. Och där möter du Jake Bond. Vad vet du om din motståndare? Det jag vet att han är lite ful. Nej, men jag vet inte så mycket om honom. Han är brottar, grapplingaktig kille. Så jag gillar att fighta. Så det kommer vara kul. Det kommer vara skottlossning rakt igenom liksom. Och har ni specialiserat er på något speciellt nu inför matchen? Kan du säga någonting om matchstrategin ni har lagt ut? Alltså vi har samma gameplan till alla liksom. Det är bara att gå in och köra. Sen får man känna efter liksom vad man får liksom. Så bara kör därifrån liksom. Och sist men naturligtvis inte minst. Alla som sitter i soffan på lördag eller är på plats i Västerås. Vad kan de förvänta sig av Serdar Altas? Det kommer vara grym match. Missa inte. Köp din biljett. Kom dit och sporta oss. Alla hemma fighters. Vi kommer vara grym show. Ni som sitter på soffan. Ni kan fortfarande se livesändning. Det står på. Följ mig på Instagram. Där kan ni se. 047. Följ mig så kan jag informera er hur ni kan väga till.
Och vi kommer ju även på Kimura hänvisa folk till liveströmmen. Serdar, stort lycka till nu på lördag, och vi på Kimura och alla supporters håller tummarna. Tack så mycket. Jag vill bara tacka mina sponsorer också, Risk Casino och DD Fassa. Tack för att ni har hjälpt mig och Kampsportstadion och alla tränare och alla tränarkompisar. Utan er hade det inte varit möjligt. Tack så mycket. Tja, du Maler här. Sätt in 200 spänn och få 100 att spela med på MobileBet. Spela live och cash ut ditt bet när du vill. MobileBet, bring the action.